Det här är Söderarm. Och det här är Angret, Åke och parets nio höns. Sedan 1999 har de bott och drivit en fest- och konferensverksamhet på ön som ligger i Stockholms ytterskärgård. Nu tvingas de bort från ön eftersom Försvarsmakten vill flytta in. Det betyder för att de säger att vi får inte vara kvar. Vi ska bort. Jag hade hoppats på att vi skulle kunna samarbeta. Det svenska försvaret ska rustas upp och därför säger myndigheten att de vill ha tillbaka ön. Eftersom Angret inte äger Söderarm utan bara arrenderat finns det ingenting hon kan göra åt saken. Det här är ju vårt hem. Det har varit det hela tiden. Vi bor ju här. Det känns tungt att lämna. Angret har lagt mycket pengar på att renovera sitt livsverk. Omkring 25 miljoner. Bland annat har hon en bastu som ligger i en gammal bunker från andra världskriget. Hon serverar middagar i den gamla fyren från 1839 och har en 360-utsikt från utkikstornet. Vad Försvarsmakten nu ska göra med ön vill de inte svara på. När jag frågar så säger de att det är hemligt. Och sen finns det ju massor med spekulationer ute som surrar omkring. Vad det blir har jag ingen aning om. Alltså vi är inte försvarsmotståndare, tvärtom. Vi förstår att de måste rösta upp och göra så. Men vi kan kanske ha svårt att förstå att det inte går att göra det i samarbetsformer. Och speciellt om man tänker på skärgården i sin helhet. Ska man göra så här överallt, då dödar man ju skärgården.